we fix Bella, huh? Bland grimma feta band. Och också att vi fått en svinbra bevis om att det är så många, att hus är fullt med folk och att det är en stor fest. Och det är en bra bevis är just det. Just det att... förlåt. Men det är bra bevis är just det att solidaritet, stöd, volontariat. Det krävs för att finnas. Demos, du vet, om det, vem som helst här kunde drabbas under samma situation. Vem som helst njuter en fest också, som inte finns utom de sån grejer. Volontariat, stöd, solidaritet. Du vet, det är det som gör, det är det som gör att revolutionära sidan finnas. Det finns inte den här scenen utan publiken, utan folk som rör sig för att kunna klara det. Band som sitter här är skit. Viktigt är folk som rör sig, som undrar, som drömmer, som rör sig på riktigt. Du vet om man... ja, någonting sånt. Nästa låt. Nästa låt handlar om de svagaste människor i... Ja, vi är Remiso från Malmö. Fan. Det är Remiso, det är vår fjärde spelning väldigt. Men det är Remiso, är Claes från Umeå, Pato från Chile, jag från Brasilien. Vi är olika människor, olika åsikter. Ändå anstränga oss för att kunna passa ihop, för att kunna fungera, för att skapa musik, för att kunna drömma tillsammans. Så nästa låt handlar om eras favoritsnuttarna, som är de svagaste människorna i hela världen, som drömmer om superhjältar, som lever under illusionen av makten och sån fest som finns på i samhället. Fuck it,